Det har nått våra öron att ni har kritiserat oss. Nu tar vi inte sådant allt för bokstavligt och seriöst. Det är ont om duktigt folk som liksom ni kan tänka själv och vågar slåss. Och som har insett värdet av att jobba hårt och ambitiöst. Om sanningen ska fram så har vi länge haft er under observans. Vi har hållit ett vakande öga på er verksamhet. Er kapacitet och er analytiska briljans har vi noggrant studerat, fastän i allra största hemlighet. Ni undrar givetvis varför vi har sökt upp er här ikväll. Förklaringen är den att vi vill ge er ett förslag. Anslut er till oss, var inte så förbannat ideell. Vi i maffia behöver era friska tag. Se så, lugna ner er, låt oss diskutera förutsättningslöst. Det tjänar inget till att hetsa upp sig, det leder ingen vart. Vi vågar nog påstå att vårt erbjudande är generöst. Måla inte fan på väggen, se nu inte alltid vitt och svart. Det här är en fråga om ömsesidighet och tolerans. Vi skulle båda tjäna på en liten, låt oss kalla det affär. Med er beslutsamhet och med er energiska pregnans skulle ni kunna göra en lysande karriär. Folk av er kaliber växer sannoliken inte på träd. Är det inte synd att kasta era pärlor för svin? Ni är en planta som ännu är tämligen späd. Vi i maffian gör druvorna till årgångs. Pratar vi poetiskt? Kanske det? Jo, vi älskar poesi. De sköna konsterna och vetenskapen har vårt fulla stöd. Vi har noggrant läst Darwins utvecklingsteori. Människan lever ju icke allenast av bröd. I kampen för tillvaron segrar de starka och sluga. Det naturliga urvalet gynnar den som är bäst. En kamp på liv och död bestämmer vem av oss som slutligen får duga. Mot djungelns hårda lag hjälper inte den svages protest. Så segraren förökar sig och odlar sin egen art. På så sätt går mänskligheten framåt i styrka och list. Att slåss mot naturens egna lagar är inte särskilt smart.
i maffian. Är man inte altruist? Ni säger att Darwins teorier gäller djurens rike och att vi som människor borde visa solidaritet. Att varje individ har samma värde och är den andres like. Ack min vän, ni är offer för en idealistisk barnslighet. Vårt tålamod är stort, men nu börjar vi faktiskt ilskna till. Er envishet är löjlig och kan stå i dyrt, och det är med besked. Ni ska veta att vi inte drar oss för att ordna saken som vi vill. Detta är en varning, vi är inte alls att leka med. Men ni äger ju för guds skull en försvarlig dos intelligens. Ska vi behöva gräla som barnrumpor om en sån här sak? Det vore bäst för båda parter om vi kunde komma överens. Vi i maffia ser er som en man i vår smak. Er ärlighet och er skarpa blick för strategi, sådant hyser vi den största beundran för. Och er logiska finess är vi särdeles förtjusta i. Och inte att förglömma er talang som organisatör. En förnuftig kar som ni ska väl ändå inte sätta er på tvären. Ett samarbete oss emellan skulle gagna alla och en var. Låt oss röka fredspipa tillsammans och gräva ner gevären. Vi behöver er och ni behöver oss. Den saken står väl klar. Ni ska inte tycka att ni överger era kamrater. En överenskommelse med oss är inte alls förräderi. En klok general, han kompromissar om det hjälper hans soldater. I maffian tycker sånt är god demokrati. Ni kanske tror att den som får makt gärna överger de små. Låt oss försäkra att detta inte alls är sant. Som medlem i maffian har ni möjligheter som få att förändra världen till det bättre både snabbt och elegant. Så kom med i våra led, slösa inte bort de tillgångar ni har. Vi förstår att ta tillvara era egenskaper optimalt. Er kritik av oss är skarpsynt och har frestat hårt på vårt försvar. Var konstruktiv istället. Vi kan lova er att ni får bra betalt. Som maffiamedlem kan ni alltid kritisera inifrån. Då har ni ju en chans att reformera oss till vad ni vill. Som det är nu så slår ni bara pannan blodig mot vårt hål.
vi i maffian. Vänder inte andra kinden till. Men ert sätt att ta ställning är rakryggat och stiligt tycker vi. Heder åt den som inte kämpar för egen vinnings skull. Som osjälviskt satsar sin kreativitet precis som ni. I andras tjänst och utan att snegla på gods och guld. Ni säger att man inte ska sparka undan skuldrorna man står på. Men det ni är idag har ni väl blivit av egen kraft. Er hänsyn tycks så missriktad och orimlig och svår att förstå. Och att korrumpera är en avsikt som vi aldrig haft. Ni är fri som en vind och bunden som en frusen bäck. Och vinden måste blåsa enligt meteorologiska lagar. Ta ert förnuft till fånga nu och låt oss skriva ut en check. Vi i maffian står till tjänst när helst ni behagar. Vi vill bara hjälpa er, varför kan ni inte inse det? Vi vill inte se er gneta bort den begåvning som ni fått. Ni är födda i något stort, i något verkligt magnifikt, det kan man säga. Gör gemensam sak med oss, för er är blott det bästa nog gott. Det kan vara sant att om man inte tänker själv blir man dresserad. Men utan disciplin är man ett löv som fladdrar runt i blåsten. Vår högste chef har talat väl om er och sagt sig vara imponerad. Och ett ensamt löv lär inte klara ens den första frosten. Kom in i värmen, kära vän. Sätt dig här och tina vid vår brasa. Unna dig gemenskap och stöd i goda vänners lag. Ge dig hän i ett högre sammanhang och glöm revoltens fasa. Hos oss i maffian var hälsad sköna morgondag.